Hej, jag heter Märta Lauritsen. Jag är uroterapeut och arbetar på Urologiska kliniken Karolinska Universitetssjukhuset i Stockholm. Och jag heter Helena Thulin. Jag är universitetssjuksköterska och jag arbetar på samma arbetsplats som Märta. Idag ska vi visa hur vi sätter kateter och då är det några viktiga saker att tänka på. Eller vad tänker du om det, Märta? Ja, en av de viktiga sakerna är ju att minska risken för infektion så mycket det går. Och de viktiga principerna då är att bevara katetens sterilitet under hela proceduren och att skydda patienten från omgivningens bakterier. Så det första steget i proceduren efter att patienten har givit sitt tillstånd till det hela är att be honom eller henne att gå ut och tvätta underlivet om det är möjligt. Något annat du tänker på? Ja, jag tänker på skador på urinröret och hur viktigt det är att patienten är informerad om vad det är som vi ska göra för någonting. Och då är det viktigt att vi har en avslappnad patient och det kan patienten bli genom att man ber dem att lägga händerna på magen för att så bra som möjligt slappna av i bäckenbotten. Och det är också viktigt att jag är lugn och trygg med det jag ska göra. Innan jag går in till patienten så förbereder jag mig genom att plocka fram det jag behöver ha för att sätta en kateter. Det första jag tänker på är min egen hygien, se till att jag har handdesinfektionsmedel. Och jag har också ett skyddande förkläde. Och jag tänker extra på de basala hygienrutinerna. Jag börjar med att öppna katetiseringssättet. Överst i sättet så ligger de sterila handskarna, så de tar jag och nyper bort och lägger vid sidan av. Sen vill jag fylla koksaltlösning i tvättkoppen. Jag tar också kateten ur dess originalförpackning och ser till att bevara steriliteten. Och lägger den på den sterila ytan. Innan jag är färdig så fyller jag en spruta med sterilt vatten som jag vill använda för att fixera kateterballongen. Den ska jag använda sen när jag är färdig, sen lägger jag under det. När det är förberett så tar jag på mig de sterila handskarna. Nu har jag sterila handskar på mig, då kan jag fortsätta förbereda mig. Jag tar ut katetern och lägger den i tråget. Jag förbereder bedövningsgelen. Det är viktigt att man följer producentens anvisningar. För just den här katetern så ska den förblötas. Då kan jag använda lite grann av den sterila koksaltlösningen jag har hällt upp för att förblöta katetern. Nu ska vi katetrisera en man. Det första jag gör det är att osterila min ena hand. Och sen för jag tillbaka förhuden så att jag kan komma åt ordentligt när jag tvättar runt urinrörsmynningen. Jag tvättar ordentligt för att få bort hårstrån och fibrer ifrån kläder och annat. Nästa moment så ska jag bedöva urinröret.
Vi vill fylla hela urinröret med bedövningsgel. Vi vill ha 1 gram per centimeter urinrör. Till en man så krävs det 20-30 gram ungefär. Och till en kvinna 5-10 gram. När vi har fyllt halva mängden med bedövningsgel så behöver vi vänta ungefär i 1 minut. Så att den yttre slutningsmuskeln har slappnat av. När den tiden har gått så fyller jag den andra sprutan med bedövningsgel. Och när gelen har fått verka några minuter så är det dags att föra in katetern. Jag för in katetern med varsamma tag. Det ska inte göra ont. Och här kan man känna att det tar emot lite grann. Då har jag förmodligen nått fram till den yttre slutningsmuskeln. Då kan jag behöva ta det lite försiktigt och lägga ett för att komma förbi och lägga ett lite tryck på katetern. Jag för katetern hela vägen in till delningsstället. Och jag behöver ha urin i utbyte innan jag kan fylla kateterballongen. När urinen har kommit och det är dags att fylla kateterballong. Det här ska inte göra ont. När proceduren är färdig så ska jag kunna flytta katetern i urinröret. När jag gjort det så vill jag föra upp den lite grann så att den inte hänger och tränger där. Jag avslutar proceduren med att sätta på urinuppsamlingspåse.